då står vi här med Ulf Ekman som alltså kommer att sommarprata i år. Ja. Vad kommer du prata om? Ja, jag kommer att prata om en mängd olika saker. Man har ju lång tid på sig, det är ju en och en halv timme. Så att jag kommer att berätta lite om min uppväxt, min arbetarbakgrund i Göteborg. Vi arbetar hamnen samtidigt som jag pluggade på gymnasiet. Min omvändelse, vad som hände egentligen när jag mötte Jesus. Och sen utifrån det framväxten av Livets Ord så småningom. Men i detta kommer jag att berätta väldigt mycket om det internationella arbetet. Det som kanske inte är lika känt av svensk media eller människor som känner till namnet Livets Ord. Så jag ska försöka komplettera bilden lite grann. Och sen naturligtvis det som för många fortfarande är den stora frågan då. Varför blev vi katoliker? Det kommer också med. Det blir lite din sida av berättelsen om Ulf Ekman. Vem kommer du rikta dig till med ditt program? Jag riktar mig nog till den stora allmänheten. Inte direkt till kristna människor eller inte direkt till mina kritiker eller något sånt där, utan jag berättar min historia så gott jag kan. Jag menar, det här mediet gör ju att man kan inte gå in i detaljer och fördjupa sig allt för mycket, men jag riktar mig till alla. Jag tror att frågan om religion, frågan om kristen tro och frågan om Jesus är väldigt aktuell för en idag sekulariserad allmänhet som inte är så sekulariserad egentligen. Och det är de jag vill prata med. Vad har du valt för sånger då? Ja, det är allt möjligt. Det är allt ifrån Taube till Bach, från Dylan till Michael Jackson och en del andra. Om du skulle beskriva med en mening varför man skulle lyssna på dig i sommar, vad skulle du säga då? Jag tror det blir väldigt intressant för dig. Jag tror att du blir förvånad. Jag tror att du kommer få svar på en del frågor. Tusen tack, Ulf Ekman. Tack ska du ha.